Garda, har du en liten windsurfing? Nej, det var lite komplicerat. Här är norra delen av Gardasjön och här får vi ut med båten nu. Det där var maskrosor hemma. Ska vi sätta oss här lite? Oj! Ja, jag tror att de där hundarna är stilla. Vilken tuffing! Titta, där är en annan fågel som är vit på sitt bröst. Och svart eller mörkbrun. Titta, där paddlar de ut. Blåser inget. Ja, här är jag. Jag får också vara med ibland. Ja, så kan jag filma dem. Du har ju filmkameran. Du, jag kan ta dem.